Undrar du också hur alla andra får så dekorativa gurkskivor i sina fräscha sallader? Eller hur andra upprätthåller sina tvättbreddmagar? Eller hur alla andra hinner hålla hemmet gnistrande rent? Nu kan du lösa alla dina problem med en enda unik universalprodukt. Köp Ulla Skog. För endast 595 kronor har du Sveriges roligaste hushållsredskap med avtagbar klädsel som går att tvätta separat och i 100% naturmaterial. Aj. Ulla Skog är också det perfekta motionsredskapet. Så skonsam för ryggen sen. Nej. Men bäst är hon upp och ner. Som golvmoppen Ulla Skog. Titta så rent det blir. Köp Ulla Skog. Tre överraskningar i en. Och så luktar jag gott också. Ah.